Hallå på er, kära tittare, kära följare. Jag hoppas att ni mår bra. Det är måndag idag och jag avslutade streamen för bara några minuter sedan helt enkelt. Och tänkte faktiskt att jag skulle spela in en video. Som liten kompensation för att det blev en kort stream idag faktiskt. Så planerade jag även för att, tänkte vad fan, jag kan väl lägga upp en video som... Som sagt kom en kompensation för att det blev lite kort stream idag. För som de flesta säkert kanske vet så spelade jag ut Lanoire idag. Och jag var nästan beredd på att det skulle, att det inte var så mycket kvar att köra på. Så därav så blev det en kortis då. Och när ni har sett, läst titeln på den här videon så utgår ni nog från vad den här videon kommer att handla om. Och då tänker du, kommer det handla om det här verkligen? Ja, det kommer det att göra. Och det är så här att det jag läser upp nu är från apoteket. Och jag säger så här, det som står behöver inte stämma. Det behöver inte vara fel heller. Men jag tänker att det kan ju bara vara kul att läsa om det här, för det kanske vissa inte tänker på ens överhuvudtaget. Därför så tänker jag att då är det kanske bra sak att ta upp, helt enkelt. Som andra ord, vi kör på helt enkelt. Och det är inte säkert, men det kan hända att jag kanske kommer att avbryta emellan och ja, ni fattar hur jag funkar vid det här laget. Aldrig utsövd. Kanske är dags att sluta snarka. Du snarkar. Hör du inte dem som då och då blir väckta av dessa ord? Du är inte ensam, men räkna med att hälften av alla vuxna snarkar ibland och 10-20% gör det regelbundet. Snarkning är inte farligt i sig, men förutom att den kan störa omgivningen kan den orsaka andningsuppehåll, sömnapé och ge upphov till andra problem, till exempel trötthet. Därför finns det alla skäl att försöka minska på snarkandet. Snarkar man mycket får man en sämre sömn, säger bla bla bla, medicinsk doktor i ämnet snarkning och chef för avdelning för klinisk fysiologi vid Sundsvalls sjukhus. Här finns liksom på många andra platser i landet en sömnhet där man undersöker och behandlar människor med sömn- och snarkproblem eller både deras. Snarkning gör att det blir jobbigare att andas, ungefär som när man är förkyld. Det innebär att sömnen blir ytligare och då blir man tröttare på dagen, säger han. Sömnbrist kan i sig påverka hälsan, immunförsvaret försämras. Och man kan få fysiologiska förändringar i kroppen om sin tur kan bidra till bland annat högt blodtryck, fetma, diabetes och depression. Det hela kan dessutom bli till en ond cirkel eftersom det är vanligt att man snarkar mer om man har sömnbrist. Likaså kan sömnmedel förvärra snarkandet. Därför snarkar man. När vi sover slappnar musklerna i svalgets vägar av. Då blir svalget trängre och hos vissa av oss börjar delar av svalget, oftast det som kallas mjuka gommen, att vibrera av det snabba luftflödet. Vi snarkar. Och som snarkar regelbundet finns det oftast också något annat som bidrar till snarkandet. Till exempel trång svalg, trång näsa, stora halsmandlar, tonsiller, övervikt eller sovställning. Det vanliga med snarkning hos rökare, liksom åt de som har druckit alkohol. Vi som snarkar eller som har en sängkamrat som gör det, vet att snarkning ofta upphör om man ändrar sovläge. Det är bättre att sova på sidan eller mage om man vill undvika snarkning, säger bla bla bla. Och det är för att jag tänker inte läsa upp namnen, för det är inte relevant för 5 öre. Men som de vanemänniskorna vi är kan det vara svårt att ändra ett invant ryggläge. Det är tennisbollsmetoden. Kommer in genom att sy en ficka på pyjamasryggen och stoppa bollar i den så att man kan kunna indika att hamna på rygg. En annan variant är att sova med en ryggsäck full med en stor kudde. När vi sover mår vi bäst om vi andas genom näsan eftersom vibrationerna av luftflödet blir mindre.
Men den som har trång näsa, vilket kan bero på att näsan är sned. Att man har polyper eller förkyld, andas istället genom munnen. Det ökar risken för att man snarkar. Men också för ytterligare sömn. I det läget kan en så enkel åtgärd som att sätta tunn kirurgstejp tvärs över munnen hjälpa. Observera att det är tvärs, det vill säga från näsan och ner mot hakan. Ett annat sätt att prova är näsutvidgare. Det vill säga en liten sak i böjlig plast som fäst i näsborrarna eller snarkplåster. Som gör det lättare att andas genom näsan. Både finns på apoteket. En del personer blir hjälpta av oljor som fuktar näsan. Kragmåttet snarare än vikten. Trångt svalg kan bero på stora halsmandlar, men det vanligaste orsaken är övervikt. Mer än hälften av de patienter som söker för snarkningar är överviktiga. Och forskningen tyder på att det är kragmåttet snarare än kroppsvikten som har betydelse i det här fallet. Det vill säga fettet kring halsen orsakar förträngningar i svalget. Så bantning kan vara ett effektivt sätt att sluta snarka, säger bla bla bla. Men också normalviktiga personer kan behöva vidga sina svalg. Då kan så kallade snarkskenor komma till pass. Dessa drar fram underkäken så att svalget blir större och musklerna spänns så att det blir lättare att andas. För att sådan ska fungera riktigt bra bör det utformas utifrån individen, säger. Annars finns det risk att skenan trycker mot händerna. Problemet är att det är väldigt dyrt med specialtillverkade skenor. Personer som lider av sömnapé kan bli remitterade till en tandläkare som provar ut en snarkskena, medan vanliga snarkare får betala skena själva. Snarkning förknippas av tradition med män. Det kanske beror på att unga män åtminstone tidigare ofta sov tillsammans med till exempel i lumpen. Och då fick veta att de snarkare säger bla bla bla. Han har också en känsla av att det anses lite skämmigt att vara kvinna och snarka. Det finns forskning som tyder på att könshormonet progesteron gör att kvinnor snarkar mindre så länge det är barnafödande ålder. Men när det kommer klimateriet börjar också många kvinnor snarka. Snarkning förekommer också hos barn. Då är nästan alltid tonsillarna som spökar, säger bla bla bla, och blev sämre igen. För 10-15 år sedan var det vanligt att man opererade personer som snarkade mycket. Man skar bort tonsillerna i gomselget. Jävla luddigt ord alltså. Snart. Hej, det är klar. Ja, nu ska jag se vad fan var jag. Men även om det brukade fungera bra. Först var det vanligt att det blev sämre igen efter en tid. Därför är det mycket ovanligare med operation idag, även om det förekommer om tonsillerna är extra stora. Minst 10% av de som snarkar regelbundet har andningsuppehåll under sömnen, så kallad sömnapé. Svår sömnapé ökar risken för allvarlig sjukdom, framförallt hjärt- och kärlsjukdomar. Därför är det viktigt att personer som misstänker att de har andningsuppehåll söker läkare som kan remittera till en sömnklinik där sömnen kartläggs med hjälp av mätapparatur. Och så har vi lite punkter på vad man kan göra. Jag ska läsa upp dem. Ursäkta, jag sitter bara vid datorn här för jag ska ju lägga upp videon här, så det är därför jag håller på vid sidan av här bara. Så. Hjälp till sväljhjälp. Det finns flera vägar till självhjälp för snarkare. Här är några tips. Prova att byta ut kudden. Om det är för stor riskerar halsen att böja så att svalget blir trängre. Sov på sidan eller magen. Är du van att sova på rygg, lägg en boll i en ficka på pyjamasens rygg eller sätt på dig en mjuk ryggsäck med stor kudde i. Sätt tunn kirurgtejp över munnen så att du måste andas genom näsan. Prova näsutvidgare eller snarkplåster som finns att köpa på apoteket. Är du överviktig, försök gå ner i vikt. Dra ner på alkoholkonsumtionen. Sluta röka. Om inget av detta hjälper, sök läkare. Ja.
Så här. Jag kan ju säga att jag är en av dem som snarkar, kan jag säga. För jag har ju hört det själv. För ibland när man somnar med telefonen så har man ju kanske kommit åt sån här videoinspelning på kameran i sömnen. Så att då har man ju då har man ju hört sig själv när man snarkar och grejer. Så ja, jag kan ju medge att jag gör det. Och jag har inte direkt sökt någon hjälp för det, utan jag tänker att så länge det, jag känner att jag mår inte dåligt av att jag gör det. Gör inte, utan jag känner att det funkar. Och allt det där, va? Så att och så länge jag gör det så känner jag att jag tänker inte göra någonting åt det. Sen är det också så här, jag bor ju själv också, så det är ju ingen annan som drabbas av det. Så att men det där var ganska intressant faktiskt. Jag vet att jag har läst, jag vet inte om det är just den eller om det är något annat jag har läst. Vad jag vet har jag inte gjort en video om det här, men jag har läst något liknande. Har jag gjort. Men nej, jag vet inte om jag just läst det där faktiskt. Men hur som helst, mina vänner, det var det. Hoppas att ni tyckte den var bra. Och är du också en av de som snarkar, får du väldigt gärna kommentera nedanför. Och har du sökt någon hjälp för det eller tagit någon hjälp med för snarkningar, så får du gärna droppa det i kommentarerna också. Det kan vara kul att veta. Om inget annat så tycker jag att du ska trycka på tummen upp-knappen, för i helvete tycker att du ska göra. Och så tycker jag att du ska dela min kanal överallt. För det är så här också. Når jag 150 prenumeranter så garanterar jag och lovar er att det kommer bli en 12 timmars livestream. Kommer det bli. Det är nu. Så att når jag 150 prenumeranter så blir det en 12 timmar livestream. Antingen när jag spelar eller när jag bara sitter och chitchattar med er. Eller både och. Det får vi se. Det får vi se. Hur som helst. Tack så mycket för att jag. Glöm inte, prenumerera om du inte redan har gjort det. Dela min kanal, ta mig fan, överallt. Do it for me. Och gilla knappen. Tryck som fan på den. Och så kan ni gå in på, om ni går in i beskrivningen så har ni lite information där till mina sociala medier och lite annan information om ni vill ta del av det. Så hoppas jag, så ses vi imorgon igen. Ha det gott, jag älskar er. Hej på er!